Ja, kör vi igen. Vet ni, jag presenterar den här gången. Jag säger ju ofta att det är en av mina favoriter och det är oftast sant också. Men det här är verkligen en av mina favoriter. Vi har gjort massor med gig på alla möjliga klubbar när man fortfarande får kolla på med sånt. Och jag tycker han är så jävla grym så jag hoppas att ni gör det också. Numera swishar ni alltså direkt till själva komikern. Swish-nummer finns på en textremsa där nere och i beskrivningen och allt sånt där. Kristoffer Färnis heter han. Ja, fan, det är skitkul att vara här. Som ni ser har jag ett jävla grepp i micken. Så jag kommer köra en 2 timmar här nu tills någon lyckas få ur det här. Det är som Excalibur, svärdet i stenen. Kom och dra. Många har försökt, få har lyckats. Inte bara stark, den här jävla reflexer också. Det är så jävla bra. Jag har ju det här greppet hela tiden. Ja. Det är som 2 boxningshandskar. Och det är ju bra ifall man kanske skulle träffa på någon från stöd därefter. Man vill boxa dem hem igen. Efter E14 eller vad de ska. Eller om man, som jag då, kanske bara drar hem till hotellet och tar det lugnt. Chilla lite. Spela lite maracas. Jag är väldigt musikalisk kan du veta. Det kommer smattra på bra där på Quality Hotel. Jag tror att det är råttor som springer i väggarna. Det är jag som ligger och smattrar på rum 114 här. Men såklart, det är inte bara bra grejer med det här greppet. Det är ju ärlig och det är som, jag vinner ju aldrig på påse. Ja, tack så mycket. Det är som när jag ska hälsa på folk ibland och folk de är lite, blir lite brydd när jag slänger fram näven. Jag vet ju exakt vad jag vill, men de blir såhär, oh, gör vi det här lättast. Det var en kille här om veckan, han tog mig tummen så här. Det var den fjantigaste hälsningen jag har varit med. Han bryter inte nageln på mig. Nej, men folk vet ju allmänhet inte, men så jag slänger fram när de vet inte om de ska fistbumpa. Ska de ta tag och skaka hand? Vissa liksom ska han kramas. Det vill han hångla lite, lilla jäkel. Jag är inte blyg som i verkligheten. Jag brukar bli alltihopa. Jag ryska posten med plusmeny brukar jag säga. Så kom fram och hälsa sen, vet du. Då vet ni vilket rum jag bor på också. 114. Nej, men sen och en till grej som är klurig. Det är att fingerpulla. Yes. Har någon som känner igen sig? Har vi träffats förr? För mig blir det nu liksom att den här känslan av att man sitter och pillar på bäret längre. För mig är det mer nu. Det är som att boxa kiwi, tror jag, så här. Och då får man ju kanske trampa nya stigar i livet, tänker jag. På Tinder, nu får man dra upp åldern lite. Att nu är det slut, nu är det slut på 20-25 år. Nu är det fullt fokus på flexa 5-årsmorsen. På Finland-Sverige. För där vet man, där är det färdigplogat sen länge. Där är carporten alltid öppen. Det är som att sova själv i ett tremannatält där. Det är skitlätt att liksom leka inte nudda väck. Så. Man ska liksom bara kunna paddla in. Gör en eskimo-vändning. Så jag har åkt Silja Line som en guldkort där. Och handen luktar som att man matar en säl hela sommaren. Mycket skryt nu känner jag. Det är inte därför jag är här bara. Utan... Ska vara det är skitkul att vara här i Sundsvall. Den största anledningen till varför jag är här idag egentligen.
det är att visa Försäkringskassan. Att jag är ute och aktiverar mig. Och nu skrattar jag. Tack så jättemycket. Ni applåderar, ni vet att det är era skattepengar. Det är det här de går till.